fine. Most of Wi-Fi call. Så. Nu är Wi-Fi på. Det funkar förhoppningsvis bättre. Lite körigt idag och få till det och hinna i tid till att börja göra saker och ting. Men nu kan vi dra igång lite grann. Det blir en rätt så basal runda tror jag, med tanke på vad klockan är och att jag har andra grejer jag behöver göra också faktiskt. Men nu blev det här som jag tar tag i innan nästa grej. Får se, det blir lite spännande faktiskt. Jag har haft 2 veckor nu då. Där vi inte haft någonting annat som har gjorts med akvariet annat än påfyllning av 3AB av Core 7 och lite matning med pellets. Så det ska vara intressant att se vad vi får för något KH till att börja med. Sen blir det en snabb MG och CA, känns som att det är det som är relevant. Jag tror jag har låga näringsämnen faktiskt. För jag tycker mig se att några koraller som inte borde vara det har blivit lite blekare. Så jag kan tänka mig att på grund av den minskade matningen under de senaste 2 veckorna så har vi fått lägre värden på näringssidan. Vad fasken var det där nu? En gegg som kom upp. Det tycker inte om. Det är avlagring i botten kanske om den står för länge. Om man skakar om KH-reagensen till Hanna. Det var ju inte någonting som jag visste om i sådana fall. Det har inte jag läst. Men allting i akvariet ser ju bra ut. Faktiskt. Det jag skulle kunna tycka förväntat var att säga en batteri. Ja, behöver inte byta just nu, men det behöver jag göra nästa gång. Förväntat var att se någon bryopsis kanske hade dragit igång igen. Och det hade det. Men positivt nog så är det faktiskt inte så himla mycket bryopsis. Det är inte mer bryopsis än att jag får lägga lite tid imorgon på att rensa ut. Men sen så har jag blivit av med det igen. Jag anar att min, vad det nu heter, bryopsisätande snigel har förirrat sig runt i systemet någonstans. Och se om jag kan få tag på den. Det vore ju trevligt. För tar den sig någon annanstans i systemet så svälter den ju ihjäl faktiskt. Och det är ju tråkigt. Tycker jag. Att inte kalla onödigt. Ja, det var ju lägre KH än jag hade önskat. Men 127, det ger mig KH på ungefär 7,15. Någonstans. Det är väl fine. Sen vet jag inte hur det har rört sig under de senaste 2 veckorna. Men bra värde nu. Allting ser bra ut i akvariet. Förutom lite sämre färger då. Men det brukar sällan ha så jättemycket med KH att göra. Och den här blir det intressant att se vad CA och MG säger. Om de också är på nedgång eller hur det är. För jag gjorde det precis bara en dag eller någonting sånt där innan jag åkte hemifrån och lämnade hela systemet. Så ökar på KH7-doseringen ett steg. Och det är en sån här grej som man kanske inte vill göra precis innan man försvinner iväg. För man vet ju inte vad man får för konsekvenser av det. Så på så sätt tror jag det är bra att jag ser
ett KH i linje med vad jag såg när jag åkte. Det betyder att jag till stor del förhoppningsvis bara planade ut kurvan jag hade för att nu kunna då, när jag inte ska vara borta under så lång period, kunna mer få det till det jag vill ha det, helt enkelt. För det hade ju varit lite surt om det hade stuckit upp och legat på 9,5 eller 10 nu. Då hade jag ju doserat upp det för högt. Helt enkelt. Men, sånt i livet. Man får ta lite chanser här i livet och hoppas på att det går bra. Och det gjorde det den här gången. Det har ju gått tidigare år också, så det har inte varit några stora problem. Det har funkat rätt så okej faktiskt. Men jag ser skillnad. Vissa koraller har vuxit synbart. Vissa har inte gjort så jättemycket väsen av sig. Då funderar man ju på varför gör inte de så mycket väsen på sig. Är det för att de har placeringsmässigt problem? Ljus, cirkulation etc. Eller är det någonting annat? Svårt att svara på bara så där. Vissa vet jag ju att det är på grund av att de har placeringsproblem. De behöver stå bättre till. Så gör vi. Där. Tar vi lite mer i den så vi kan skölja ur den här. Nu vet jag inte. Jag är på helt fel tid. Jag är... lyckades som vanligt starta igång på enbart mobilnät. Funkar jättedåligt nere i källaren. Så jag var tvungen att göra en reconnect på wifi, så det är mycket möjligt att jag inte ser vad man skriver, för det så verkar det bli när jag gör så, helt enkelt. Kalcium är det vi gör, va? 2 ml vatten och en sked. Det gäller att vara lite uppmärksam, man har inte gjort det här på 2 veckor då. Men fan, förra sommaren då fuskade jag när jag var borta i 2 veckor, då kom jag hem i mitten. Gjorde jag en liten snabb pitstop hemma och körde några mätningar och var säker på att jag låg bra till. 10 droppar var nära. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Jag fyller på 3 av B, nu måste jag komma ihåg. Nej, det klarar sig imorgon. Jag måste inte fylla på den idag faktiskt. Det har varit stå sedan 9 i morgonbitti. I morse har det varit full fart. Så det känns skönt om man kanske kan göra det här avslutande. För anledningen till att vi gör det här sist är det att jag vet ju att om jag upptäcker någonting som inte ser bra ut, då kommer jag vilja lägga tid på att åtgärda, fixa och greja och dona. Så om jag skulle börja med det mitt på dagen, så finns risken att det är rätt mycket annat jag behöver göra som inte har hunnits med, helt enkelt. Ja, får vi se. Hur långt borde vi kunna gå ner på den här? Vi kan ju inte ha några katastrofala CA-värden i alla fall, tänker jag. Borde kunna trycka på rätt bra. Nu någonstans kan det hända något. Om vi är på 0,2, vad skulle vi ha då? Skulle vara nere på 3,90. 400 någonstans. Det är nästan så den slår om där. Inte ännu. Men snart så. Nej. Jo, nu börjar. Börjar den att bli blå. Är den bra? Kanske. Vi säger att den är bra. 01. Ja,
450 är väl hyfsat okej värde. Ska vi börja ta och skriva in också vad vi har för någonting. Vi har en temperatur, det är faktiskt rätt så kallt i övre sumpen ikväll, 26,4. Mot förra 27,1. pH har fallit ner. Till slut. Då ska vi se vad pH-mätaren är någonstans. Kan nog behöva rengöra den här pH-proben också så vi får... Jaha, just det, det har varit strömavbrott tydligen. Ja, vi lägger upp den så där så får vi se vad den säger. Ljus på den. pH är 8,38. Exakt som senaste avläsningen av pH. Så pH verkar inte ha rört sig en millimeter. KH dock. Och så ja, 127. 7,15. Så då har KH gått ner 0,15 sen senaste mätning. Som skedde vid samma tid fast för 2 veckor sedan. CA, den sa vi låg på 450 nu. Det tror jag är rätt så exakt vad det låg på tidigare också. Så vi går på MG och ser vad den ger då. Men inga våldsamma överraskningar. Det är nog bara mer lite grann det att saker och ting inte har hållits efter under ett bra tag. Vilket innebär att det behöver snyggas till. Inte minst rengöra rutor. Den har gjorts lite bättre där uppe i akvariet. Så tror jag det är någon som har dragit en förbarmande skrapa någon par gånger. I alla fall under tiden jag varit borta. För det såg lite bättre ut än i fraggkaret här nere. För det var ett igenvuxna rutor på det. Så MG. Ett. Upp med CA3 och sådär. Och det är semester. Lite grann att skölja med. Och så ska det vara 2 ml in där. Så. Tror jag blir fatt. Ja. Så länge har jag inte varit borta att jag glömt allt. Jo, men det jag sa förut. Just det, jag var tvungen att koppla om efter jag startade upp på mobila nätverket. Så då, det brukar kunna hända att jag ser kommentarer och så vidare. Då. Så är det så att jag verkar väldigt otrevlig och arrogant på att jag inte svarar på frågor. Så är det på grund av att jag inte ser dem. I nuläget i alla fall. Bästa var den gången jag bara såg några kommentarer. Men de flesta såg jag inte. Det var riktigt udda. Hur många sådana här ska vi ha då? 5 droppar. En, två, tre, fyra, fem. Så. Och sen en skopa. Blir det. De här... skedarna är inte optimala för det här arbetet man gör. Då behöver vi skaka bort lite pulver från handduken, tror jag. Så, skaka runt den där. 10 sekunder till och med. Oj, oj. Busy, busy. Nej, det räcker, det var säkert 10 sekunder. Så ser du, där var ju CA-sprutan. Den ska vi ta och tömma, sätta upp på plats där i dess plats. Så vi har MG:n där och inte blandar ihop saker och ting. Ja, men då är frågan om jag ska ta trycka upp K7:an ännu lite till nu. I och med att KH:n verkar ju mest bara planat ut istället för... Den höll på att sjunka långsamt men säkert innan jag åkte. Så det var därför jag ökade på den. Och jag verkar ha fått den planat ut men den vill inte gå upp riktigt. Så då kan det vara behov att
ökar på. Vi får se vad MG'n säger. Ligger MG'n, CA'n, perfekt, KH'n lite lågt. Då är det ju bara att höja KL7'an lite grann för att öka på KH'n. För ökar man KH'n så förväntar jag mig en ökad förbrukning av CA och MG också. Faktiskt. Vad borde vi kunna gå ner på den här? Jag kommer då vara på 1410 sist eller någonting. 1380 kanske. Köra en koll på näringsvärdena imorgon sen och se hur de ligger till. För jag tror som sagt att vi har sett några koraller börja bli lite speciellt LPS. Som jag inte har så många, men de ser lite bleka ut i färgen och de, i och med att det inte har kommit in och mat alls i akvariet på ett tag så. 015 ligger den där på. 015 ger mig en sån där mellanvärde. Vad kan vi säga där? 014 då? 014 1290. Det är väl lite lågt på MG'n faktiskt. Se vad det där ger då på kurvan. Lite neråt på temperaturen. PH'n är exakt samma. KH'n lite neråt men inte mycket alltså. Men vi ska nog öka på. CA'n exakt samma. MG'n neråt. Ja, vi ska trycka upp KL7'an helt enkelt. Öka den med 1 milliliter per... Nej, 2 milliliter per dygn blir det. Tror jag. Ökar. För att få det att funka. Så. Men, det är skönt. 2 veckor borta, värdena ligger fortfarande inom acceptabla parametrar. Något lågt. Jag kan tänka mig att jag har ju inte doserat några spårämnen alls under tiden jag var borta, såklart. För de doserar jag manuellt. Så det har inte doserats någon jod. Strontium. Litium. Alls. Det kan påverka. Så det blir till att om vi får upp den där så. Börja med de doseringarna. Helt enkelt. Så att det blir lite. Lite spårämnen till korallerna. Här, tjena Patrik. Ja, äntligen tillbaka. Äntligen tillbaka till normala rutinerna. Eller ja, normal rutin är det inte, fast jag är lite sen. Och jag behöver köpa en himla massa spårämnen, kommer jag på, för jag har nog bara jod kvar. Strontiumen, den tog slut precis nu här innan jag stack iväg. Ja, det är en sån liten skvätt kvar i den här flaskan, så den kan vi hälla ut rakt ner då. Där får vi ner lite strontium i akvariet i alla fall. Men mitt litium, det tog ju slut där precis. Innan veckorna innan, veckan innan tror jag, semestern början. Sen har jag inte haft så mycket tid till att fixa det här, det var lite körigt. Så hoppas du inte dök in precis nu Patrik, med tanke på att jag är precis klar med vad jag tänkte göra med ikväll. För det blev lite sent. Jag kom igång lite sent. Jag har fortfarande lite grejer att pula med. Och hantera efter återkomsten hem. Så. Den där har fortfarande till mycket i. Så att den. Jag fyller på den imorgon helt enkelt. Men nu tänkte jag ta och avsluta det här. Och till er som tittade. Tack så mycket. Nästa vecka
Söndag nästa vecka så tänker jag, då kör vi väl lite grann mer av en mer standard setup. Försöker köra klockan 10. Som vanligt. Så alla känner sig trygga och hemma. Och inte så förvirrade. Inklusive mig. Men för ikväll. Tack för ikväll. Jag är nöjd. Världen ser fortsatt bra ut. Precis. Semestertider. Exakt. Så Hawaii-skjorta-ish på. Ett glas vin i handen. Och så kör vi vidare. Men på återseende. Och ha det.